välkomna in till sommarens nya serie. Badrumsskåpet har tagit sommarlov och nu under 6 veckor så kommer vi besöka både gamla gäster och nya och kolla in i deras resväskor. Vad tar man egentligen med sig på alla resor? Vad har de för sommarplaner? Och vad är deras värsta reseupplevelser? Och vår första gäst är en tittarfavorit från badrumsskåpet. Låt oss kolla in i Emilie Tömmerbergs resväska. Hej! Hallå! Oj, vad trevligt att få vara här igen. Stig på. Gud vad trevligt. Igen. Välkommen. Okej, jag är så glad att du ville vara med igen. För du är ju ett jätteuppskattat avsnitt. Det är så och hyggligt. efter ditt avsnitt tror jag köpte 15 produkter. Det har aldrig hänt. Wow. Och jag tror att det är det avsnittet där flest personer har köpt saker. Det är helt otroligt. Det är otroligt grejer. Ja! Ja. Alltså, vi pratar om det här så ofta, alla produkter du hade och liksom runt om solen, krämerna, alltså den här Aqua Gold behandlingen. Alla är så, vi måste göra den här behandlingen som hon har gjort för sin otroliga hy. Så det blir en snackis. Nej, men det är väldigt gött. Det här är ju första avsnittet av I resväskan. Så nu ska vi också få se vad du har med dig på resa. Liksom. De Ja. viktigaste grejerna tänker jag. För nu är vi ju i Stockholm och nu har du varit här i 2 dagar va? Ja. Vad har du för sommarplaner? Du, jag ska... Första reisen blir faktiskt till Sverige för att fira midsommar och en 40-årsdag. Och så ska jag till... Men ni firar ju inte midsommar. Nej. Men nu ska Noen du fira midsommar. Har du gjort Ja. det förut? Ikke i Sverige, og Nej. ikke sånn ordentlig, så jeg gleder meg veldig. Kul! Ja. Vet du inte vad du har att vänta dig? När Nej. man ska liksom snapsvisor och dansa runt midsommarstången. Jeg har sett den midsommarfilmen, da. Ja, du har det. Toppen, då vet du vad du ska Lite förvänta dig. Ja. Och sen då, när du lämnar Sverige? Du, jeg skal på en jobbtur til Portugal, og så skal jeg til Sardinia for første gang. Wow! Ja, jeg gleder Där har meg jag så aldrig mye. varit. Nei, Men privat? Eller? privattur, ja, med venninner. Og da skal jeg feire bursdagen min der også. Og så skal vi til Mallorca i 2 uker. Jag älskar, alltså är det då Palma eller liksom runt? Vi skal bo 20 minutter fra Palma første uken, og så andre uken så vi har ikke helt bestemt oss. Gud vad mysigt. Jag tror också att vi ska åka dit nämligen. Åh. Jag är ju, det finns ju så mycket fina hotell där. Ja, jag och det är ju älskar så Mallorca, mysigt. ja. Jag vet inte hur många norskar som åker dit, men det är ju mycket svenskar som åker dit i alla fall. Jeg føler det blir flere og flere. Ja, veldig populære destinasjoner. Har du några andra favoritresmål? Du har ju rest ganska mycket under den här våren va? Ja, altså jeg elsker Paris. Ja. Det er en stor favoritt. Men også Italia, er veldig glad i Sør-Frankrike. Helt fantastisk. Men også Mallorca, det har blitt en stor favoritt de siste årene egentlig. Og jeg var også på Ibiza i fjor, din favoritt. Det är min favorit. Ja. Så jeg har veldig lyst. Kanskje vi tar en liten båttur over til Ibiza denne gangen. Exakt, när du ändå är på Mallorca. Men mycket resor som du har gjort nu är ju jobbresor. Ja. Eller hur? Ja, för du åker ju iväg ganska mycket för att liksom, fota och åka med företag kanske och lite olika grejer. Ja. Vad gör ni helst när ni åker själva? Jeg er veldig glad i å reise til utlandet, Ja. men kjæresten min, han elsker hytten. Så jag älskar hytten. Ja. Är det liksom stugan för oss? Ja, det är det. Stugan. Är det det? Bra att fråga henne. Ja! Stugan, jag tänker det. Är det Elin? Är det det? Det är stugan. Okej. Ja. Ja. Okej. Og det er oppe i fjellet, men det er bare en times kjøretur fra der vi bor. Så det er en veldig kort reise. Men Har ni en egen sån? nei, det er min kjæreste sin familie Just sin det. hytte. Ja. Men man må gå til hytten. Man kan inte köra dit. Nei. Vadå, hur långt måste man gå? Altså 15 minutter. Ja, Ja. så inte jättelångt. Men du kan ju Nej. ändå inte släpa saker på Nei, det og så er det liksom opp liksom, i Upp i fjellet. bergen, liksom. Ja, så du må pakke liksom i sekk, og du må bære med det alt, bære med alle Gillar du matvarer. såna, alltså tycker du att det är mysigt att vara på såna resor? Altså det er helt fantastisk. Det blir jo en veldig deilig kontrast til på en måte når man reiser og som du ser så mye pakker med vanligvis. Ja. Så blir jeg tvunget til å måtte ta med mig bara det nödvändiga och kanske skippa mycket. Och... Jag älskar ju att packa mycket. Alltså jag vill ha med mig hela mitt hem. Ja. För att man vet aldrig och jag vill ha med mig så mycket. Det. Och då när jag åker ut till landet då kan jag få panik för att det är så här, vad tar jag med mig nu då? För jag kanske får feeling och vill ha något annat. Alltså, jag brukar så lång tid på att packa. jag tycker det känns som att jag lämnar en del av mig själv hemma när jag inte får ta med mig alla saker. Ja. Kjæresten min blir så uppgivet. Han bara, du tränger inte det, du tränger inte det. Jo, jag kanske får feeling och vill ha de här grejerna.
ändå. Men spännande, vi ska ju liksom djupdyka i din packning och nu är det ju en större packning såklart. Ja. Men då kan vi också se lite vad du skulle ta med dig som är dina måsten och ta med dig om du åker iväg kort liksom. Men är du en sån som då packar långt i förväg eller gör du det natten innan? Natten innan. Ja, du gör det? Va? Det trodde inte jag om dig. Jo. För så är ju jag. Ja, men, eller ställer jag klockan, ja, men jag kan ju så gå och lägga mig, ställa klockan på 2 på natten om det går typ så här 6 på morgonen. Alltså då kliver jag upp och gör det då. Oj, men därför har jag angst. Jag är rädd för att jag inte kommer att packa färdigt. Aha, nej men jag har sån grov ångest när jag ska packa. Ja. För att jag vill inte, alltså för att jag klarar inte av att lämna saker. Ja, men det är sikkert noe med det, og jeg synes det er helt forferdelig. Det er alltid like vanskelig, for det blir alltid for mye, så må man tenke liksom antrekk, man vet aldrig vad annat man har lust till. Liksom... Och så är den där jävla vikten varje gång som man ska så här, helvete. Alla beautyprodukterna. Bara beautyprodukter. Det är ju beautyprodukterna som tar min största vikt i alla fall. Ja, samma här. Okej, men är du organiserad när du packar? Ja, jag tror det är därför jag brukar så lång tid och det är därför jag liker att göra det på natten. Kanske. Ja, så jag är väldigt nöjd när jag packar, så jag brukar väldigt lång tid. Och det tror jag också gör att jag utsätter för jag gruar mig till att starta processen. För det känns ju som att du är så organiserad och har så kuber och grejer. Ja. Det är du. Ja. För jag är ju så. Och sen så bara boom! Och där i vet jag inte sen vad som finns. Okej, stora resväskan här. Och jag såg direkt att du har en airtag här. Yes. Alltså jag har ju då köpt airtags men inte lagt i den någonstans. Och varje gång när jag sitter där och har landat någonstans så tänker jag, varför har jag inte lagt i den? För att om det är borta nu så är det ingen som vet typ vart det är. Ja, alltså det är ju det att man har lite kontroll. Men när jag begynte att bruka det, så du får upp som varsel på telefonen din hvor det. Så var jag inne på flyget och så börjar vi att köra och så kommer det upp som varsel om att bagagen min är lagt igen. Nej. Jag bara, nej. Alltså det var lika för jag tog tag i flygvärdinnen bara... Du bara, vänta, mitt bagage är inte med. Var det inte det då? Nej, och så landade vi. Så när jag gick liksom ut av gaten så plötsligt så var den där. Så det är ett eller annat med flygplanet som på en måte förstyrrar. Så man kan så inte du må lita inte på bli det. rädd. Jag älskar att du tog tag i flygvärdinnan så. Ursäkta, men mitt bagage är inte med så vi kan inte åka. Utan nu måste vi packa. Vad har du för väska? En Rimowa eller vad? Samsonite? Samsonite. Det är som sewing kit. Hvis du finner det på ett hotell så tar jag med. Snor alltid. Ja. Jag med. Vad är det här? Det är... Jag lurer på om det är garantin till den. Det kan det vara. Ja, något sånt. Jag vill så gärna veta om folk också, för på hotell, då tar jag också alltid typ det där. Men vissa sådana grejer som man har. Toppen bra. Ja, sant. Tar man med sig. Okej. Oj. Är det här Organista? Ja. Ja, det är det. Svenskt företag ju. Det är så smart. Det är så jävla smart alltså. Ja. Det här är ju också så smart. Att antingen, eller hur använder du det? Har du olika underkläder eller har du rent och smutsigt? Rent och smutsigt. Ja, det är också så. Ja. Jag skulle önska de hade rent och... Ja. För jag glömmer, jag bara nej. Ja. Men alltså det är så smidigt de här grejerna. Jag älskar det. Helt perfekt. Men du gör alltså alltid så här organiserat? Ja, och den ser lite tom ut, men det var för att jag köpte en extra large bagage. När jag köpte den, hon bara, ja det är sånt till USA-resa. Jag bara, ja. Ja, okej, den är extra stor. Ja, den är större än large. Vad har vi här i då? Ja, här är... Prøv å blande litt harde ting sammen sorte ting. Så her er liksom klær. Prøv å pakke sånn at jeg har liksom alle overdeler samlet. Genser samlet och så underdelar samlet. Ja, allt sånt. Men hur liksom viker man det bara vanligt här? Eller håller du på och rullar? Och... Jag har aldrig fått till den rullingen. Nej, som liksom inte jag ska undgå... lägger det. Där jag måste plocka fram dem här igen för att jag har några såna här. Ja. Vad har du här? En hårborste med ditt namn på. Jag var inne i den här butiken ju när jag var i Paris. Ja. Och de har så mycket fint. Alltså, så fint. Men den här borsten såg ju väldigt bra ut också. Jag tror jag foretrekker Mason Pearson. Ja. Jag føler at denne ikke går ned i hårbunnen. Men den är väldigt fint sånn når du ska göra en slik bønn eller bara ta lite på. Men
Är det såna som är bäst för håret? Ja, det är väl svinhår först. Ja. För det är mest skånsamt? Exakt. Okay. Men jag kan tycka att det gör håret lite frissigt ibland. Eller det blir statiskt, alltså det blir lite så här, flyger ut lite. Det kan jag tycka med Mason Pearson också ibland. Ja. Men de är ju liksom skonsam för håret för att det inte är liksom plastpiggar eller någonting som går in och sliter i det. Inte sant. Utan det bara följer håret. Bra. Okej, vad har vi mer här? Alltid med stativ till iPhone, men... Alltså det här var så kul för vi hade ju en lunch för att jag lanserade en box. Och en tjej som var på lunchen, hon bara, jag måste få fråga vad har du för ljus? Vi satt och pratade om det här och bara, jag har inget dagsljus. Vad är det du har för ljus som inte vi andra har? Du måste ha jättebra ljus hemma. Alltså lampor? Nej, bara dagsljus. För det känns inte som du har lampor. Jo, jag brukar en del lampor och jag tar det alltid med mig. Har du med dig lampor? Ja, alltid. Va? Men de är så små. Jag packar också alltid liksom... Tack. Nej, du har liksom en täck... Så jag brukar de här. Det är såna här otroliga. Vart köper du de här? Japan Foto. Det har jag inte i... Nej. Scandinavian Cosmetics, är det samma? Nej. Scandinavian Cosmetics, nej. Photo menade jag ju. Ja. Är det samma? Nej, inte samma. Men jag tror du får tag i det där. Det är Godox. Men så det här är ju otroligt. otroligt. In alltså varmen så den där matchar för exempel. För att alla såna här som jag har sett, då är ju mer lite så plastkrafts typ. Och men den här känns... Jag fattar, men den här känns rejäl. 2-3. Hur sätter man på de här då? Jag tror det egentligen är till bilen. Ja, exakt så hade pappa i bilen och hade någon, vad hade han? En anteckningsblock, vad gjorde han med det? Men det satt liksom där i bilen. Så då kan du fästa det på spejlet, för exempel på badet på ett hotell. Det är det smartaste jag hört. Vadå, köper man dem där på samma ställe? Clas Ohlson. Aha. Alltså bara en billig och då greje. Följer den där också med då? Det kommer med såna här. Okej. Då vet jag direkt vad jag ska inköpa. Men så kan du också, det är lite sån smarta det här, för du kan liksom hänga det. Varför har du aldrig sagt det här till mig, Elin? Varför har du aldrig informerat mig om de här små ljuskällorna? Då packar jag ju med mig en hel ljusring. Ja, du gör det? Ja. Hvis du har 2, så ställer det liksom på varsin sida. Helst 3, för det är också en i front. Men vadå, hur skulle du göra om du satt här i fönstret eller någonting då? Är det bra dagslys så filmar jag helst liksom med bara det. Hvis jag filmar på badet så brukar jag dissa. Just det. Det är inte naturligt lys. Och då lär allt annat lys stå på, så att det matchar med det. Så blir det liksom mer naturlig rumföljelse. Det är det. Vad är det här då? Kameraladdare. Har du en kamera också? Ja, jag har en liten sån Canon PowerShot. Som du tar bilder med? Ja, bilder och så prövar så du filmar med mobilen eller? Ja, men jag har ju lust att starta YouTube så prövar att filma lite. Men har du börjat filma någonting? Ja, men jag har bara inte klippet nu. Men gud vad kul! Vad ska du göra på YouTube? Jag vet inte. Jag tror det blir mest beauty. Men kanske också lite resa. Vad är det här? Du, det är... Block Blue Light? Ja, det är en sån läslampa för... Nej, nu går den inte på. Är den urladdad? Har du en läslampa? Ja, för det är en sån Hur gammal är du? Första gången din ålder sken igenom. Ja, men det är så viktigt med sömn, så hvis man ska läsa bok då. Du läser bok? Ja, för att sova bättre så prövar jag liksom logga av. Har du en läslampa? Det är det gulligaste jag har sett. Och där är det sån lys som är väldigt sån orange, så du inte vaknar. Ja, så det är no blue light. Såklart att du har någon liten sån. Så det är väldigt bra. Okej, jag tycker att det här med YouTube låter väldigt intressant. Ja. Vi måste forska mer i vad du ska göra för någonting. Ja, jag måste göra det. Alltså gärna ge beauty-tips, det skulle vi uppskatta. Och följa med lite. Ja. Okej. Klädroller. Har med ashwagandha, det är ett kosttillskott jag har börjat att ta. Har du hört om det? Ja. Det finns väl liksom i alltså tablettformer också. Ja. Men vad är det ska göra? Är det inte något lugnande för kroppen? Eller har det mer grejer? Ja, jag tror det är alltså stress ned. Och det där är då i liquid. Hur tar man det? Du bara tar droppar i... Smakar det? Ja, det var helt förfärligt. Det ser riktigt... 2 hela sådana i... 2 hela? Vad äckligt. Okej, men har du känt någon skillnad?
Du har just börjat. Jeg har akkurat begynt med det, men jeg tar magnesium hver kveld. Ja. For det føler jeg hjelper med søvn. Og denne så er det anbefalt man kan ta det på morgenen også. At, Tar du något mer kosttillskott? Ja, litt sånn av og på. Magnesium husker jeg alltid, for det tar jeg før jeg legger meg. Och det tar du typ med dig då när du reser också, eller skippar du det? Det her oppi. Aha. Nå ble det litt hit og dit, men Ja. skal vi se. Skoj. Sånn er det. Har du en liten dosett? Jajamän! Nu är gamlingen tillbaka. Aha, så här har du. Men vad är det här då? Magnesium allihop? Nei, de andre er det er en som er L-tannin, som er også Just det, vad är det ska vara bra för? Det er noe sånn bekjempe oksidativt stress. Just det. Det er noe anti-age-grunner til at jeg kjøpte det. Och så var det... Jag såg någon som bor i Miami, alltså en bekant. De tar det i sprutor. Oj! Ja, hon hade så lagt upp, för då får de väl några injektioner. Ja. Då var det exakt det, för då googlade jag. Ja. Och då stod det någon sån oxidativ stress. Ja. Ja. Så det är bra för hela kroppen, huden, alltså mot selve liksom, för stress är ju det värsta, sånn sett. Och så tar jag glutation. Det är också någon sån... Fan vad jag också tror att det var en av sprutorna. Ja, det är 2 såna anti-age. Är det så? Ja. För jag blev så intresserad när hon la upp de där 3 stycken som hon skulle injicera då på något sätt. Och då var, alltså jag tror verkligen att det var det. För det var de 2 orden som jag inte riktigt kände igen. Det ska också hjälpa för förbränning och någon som proteinsyntesen i kroppen. Det är för det samma märke som den här. Jag syns de är Jag väldigt tror bra. inte jag någonsin sett det här i Sverige. Det har ju Glimja, har du hört om det? Nej. Det där handlar det. Det är en svensk sida. Va? Ja. Så det är en svensk sida du handlar ifrån? Men det här är amerikanskt, tror jag. Aha. Har du hört att det här är bra eller? Ja, följer ju lite han där Medical Medium. Ja. Gud, det är verkligen hon som bor i Miami. Ja. Hon repostar grejer från honom hela tiden. Så att det är ju det här, ni har ju fått det från samma person. Ja, då. han är lite kontroversiell. Men det är genom han har på en måte oppdaget det märket. Jag tror inte han har snakket så mycket om L-tannin och glutation, men det är sån, ja. Men så har jag likt det märket för det är väldigt sån minimalt med liksom fyllstoffer och Jag tycker då fortsätter vi i den här eller? Ja. Vad har vi här då? För du har ju många necessärer. Yes. Har du olika, lägger du upp det på olika sätt eller? Här är all hudpleje. Ja. Och så är... Alltså all hudvård? Ja. Och här är allt smink? Just det, det var den här som var så tung sist. Här är ingen extra. Alltså det måste vara, vad kan det vara? 10, 15! Alltså den är så tung. Jag tyckte den vägde så 5 kilo med bara smink. Okej, vad reser du alltid med? Eller byter du ut det här beroende på vad du känner på? Ja. Alltså, det är Eller lite, vad jag brukar. Ja, exakt. Hemma där, liksom, så tar man med det. Ja. Men hvis jeg vet det skal, for eksempel nå til sommeren når det er mer sol og sånn, så jeg tar jo ikke mer retinol, eller liksom sånn veldig aktive... Och då kanske mer SPF och sådana grejer. Ja, Liksom. så har jeg alltid med det C-vitaminserumet. Du har fått mig besatt. Och många fler. Ja, det det där så var ju bra. en sån grej som alla köpte efter Ja, avsnittet. det var det. Ja. Liker du det? Älskar det. Altså, det er så bra. Det är helt fantastisk. otroligt. Ja. Okej, vad har du mer för kul med det? Är det här rengöring? Ja. Simply Clean Gel. Ja. Så den er jo da egentlig ikke anbefalt hvis man har en tørr og sensitiv hud. Den är inte det? Nei, altså det... Nej, just det, för gel är ju också lite mer liksom, rengörande. eller vad man säger. Ja, men jeg liker bare at det skummer. Jag med. För jag är ju en torr och lite, men som dig. Ja. Men jag älskar ju också gel. Ja. Även fast det kanske är lite mer uttorkande än alltid när jag gör någon så här hudkonsultation. Då tycker de jag ska ha mjölk. Ja. Hatar de där mjölk. Känns som att man bara sveper runt Ja, allting. det blir aldri egentlig rent. Så, og spesielt når man bruker mye solfaktor. Liksom. Ja. Så den er helt super. Det her er Vad är det här nu då? makeup remover. Aha. Den er så god. Men är den här då i mjölkform eller? Den er med sånn melk, så da tar jeg den først, og så den etterpå. Så den här smälter bort liksom mascara och Altså, sånt? den er helt fantastisk. Og siden jeg ikke soler ansiktet mitt Nej. nå at det er alltid høy faktor, så... Solar du kroppen lite? Ja. Ja. Der Är du det- duktig med SPF på kroppen? Ja, det vil jeg si. Ja. Men type 30. Ja, men du vill ändå ligga lite i solen liksom. Ja. Dessverre. Men inte ansiktet. Nei. Der beskytter jeg veldig godt. Så Har du da liksom alltid hatt då? Eller ligger du Ja. i skugga eller? med hatt. Har du en hatt där? Du har det? Älskar. Jag beställde en jättestor hatt. Alltså en sån Oj. riktig, så ner över hela ansiktet. Men det er noe jeg har begynt med de siste årene. For Samme før her. så var jeg sånn, ja. Same.
Men du har ju inga fräknar eller någonting. Alltså, får du fräknar? Ja, jeg får litt fräknar. Va? Aha. De er bare ikke så tydelige. Men Nej. hvis jeg har ingen sminke, så ser du de. Men med et lett lag med sminke, så føler jeg det ganske Så då försvinner de lite. Ja. Men då kör du den här misten, eller? Ja, Är det den bästa du vet för ansiktet? altså, jeg liker å bruke den mossen, som jeg også bruker til kroppen. Just det, du använder ju moussen till... Expressen. Ja. Det blir så usmidig å ha det med liksom, på tur. Denne kan man bare spraye over. Du kan ha den liksom over hudpleie. Du kan ha den over sminken til og med. Exakt. For å få liksom en ekstra glow. Og så lukter den Det litt fick jag en mindre. sån chock för Rebecca Stella. Vet Ja. du vem? Ja. Hon använde bronsa, det är ju ett svenskt varumärke. Ja. Hon använde det över smink. Hon Ja. bara, nej det är det finaste jag vet för att Ja. det ger liksom något glow typ. Ja. Och jag bara, va? Eller vad heter det, bruntandsol över ditt smink? Ja. Ja, hon tyckte det var jättebra. Och liksom boostade under dagen lite hela tiden. Nei, det... Okej, men du tar aldrig med den till kroppen? Det är bara om du reser längre eller? Alltså så att du Jag tar- måste boosta på det. Noen ganger. Hvis jeg vet det skal være lenge vekke. Okej, vad har vi mer här då? Ja, skoj. ja, alltid med en Jag sommerduft. älskar den här på Alltså sommaren. den är så god. Den är otrolig. Den är Jag helt gillar ju den fantastisk. som är silvrig som heter något annat. Soleil. Ja, Ja, men den är ju inte lika somrig kanske. Men det där är ju en typisk sommar. Altså den lukter kokos uten at det blir kvalmende. Exakt. Den Nej, den är helt otrolig. fantastisk. Ha en liten sånn her til liksom neglesax. Det är det här jag menar, put together. Jag har ingen Alltså- nagelsax med mig. Jag Har har du ingen, det? nej, du har såna här saker. Og så litt sånn hårting, hårstrikk. Ja, samla Riktigt det. put together. Och sen så har du en liten Bioterm deo. Mm. Den här har jag aldrig... Ser de ut så här nu eller? Min är mer blå. Og Alltså en blå kork. mange ulike typer, tror jeg. Invisible roll-on. Det kanske är en annan då. Sånn at du skal unngå å få liksom på svarte klær og Just sånn. det. Kanske är det. Vad är det mer för kul? Här har du ju ändå Altså, SPF. den du hadde med, Espen, den er jo bare så god. Den är så jäkla bra. Helt fantastisk. För att man kan inte fatta att det är en SPF för den är ju genomskinlig och bara ger glow typ. Ja, så lett og så fin, og gir liksom glød. Ja. Og så er jeg alltid med en stikk. Var Nå er tar du denne det? litt Jeg tar det liksom oppå her. Just det. Så man inte får... Ja. Ja, for jeg får en sånn pigmentfart. Den er litt sånn hvit. Det er jo noen andre som er kanskje litt mer transparent. Just det. Men Ja. La det oss få se. funkar. Det är en ny mist. Har du testat den? Nej, men jag har den faktiskt hemma. Du har den. Men jag har inte öppnat upp den. Augustin Bader. Jag testar. Oj, vad trevligt. Den inneholder litt rose, tror jeg, og jeg pleier å reagere på det. Så jeg er litt spent. Ja, hur Jeg det holder ska... fortsatt på å teste den. Vadå, du reagerar på rosextrakt typ? Ja, Vet du varför? jeg tror det i hvert fall det. Ja. De gangene jeg har reagert på et produkt, och så ser Den var jeg väldigt ok, trevlig. det är rosa och så. Hur mycket mer? Vet du, jag är så... Men det här är ju fortfarande ett mysterium som jag kommer på nu. För att jag blev ju besatt av en Dior-mist. Ja. Vi pratade om det här och du var så, jag visade aldrig en Dior-mist. Nej, Och jag bara, men vart har jag sett det här då? jag vet inte. Hade inte du en Dior-mist? Den är lite så ljusblå. Det här är helt sinnessjukt. För jag köpte det också efter ett avsnitt och var så, här måste jag ha. Och sen har den utgått och jag är så ledsen för det är den bästa misten jag någonsin testat. Jag har aldrig känt en som återfuktar så mycket och typ sminket blir helt otroligt. Utgått. Men det är också det sjukaste, vart fick jag för mig under tiden vi pratade att du hade den här? Där fanns Och då skulle jag berätta för dig. Gud, jag älskar den här misten. Du bara, ja, nej jag har ingen sån där. Så jag hittar på det. For jeg hadde med fra Chanel, husker jeg. Ja, nej. Nej, utan det var Dior-mist. Så jag måste ju hitta på det själv bara. Denne her. Den där är ju delad mening om. Ja, är det det? Ja, fast jättemånga gillar den. Men jag vet att vissa reagerar på den. Oj. Jag tror har man lite akne med vägen hy, då är det någonting man kan reagera lite på. Har du testet den? Liker du den? Ja, jag tycker den är bra. For har du sett den nye foundation fra Shiseido? Den som er en sånn Som en vit sån. Ja. Ja. Altså, den er helt fantastisk. Ja, den har jag typ Så- glömt bort. Ja, alltså jag har alltså- den, men jag minns att den var otrolig. Ja, helt utrolig. Ja. Men den, hver gang jeg brukte den kanskje sånn 2 dager på rad, så fikk jeg nupper rundt munnen min. Og det får jeg aldri. Nej. Og så begynte jeg å google litt, og det kan være at det, for det inneholder også noe sånn fermentert, et eller annet sånn, og det sto det at
de med typisk sensitiv hud kan reagera på. Och då, Det kan vara något för det är ju med. att det är kombucha-grejen i. Ja. För jag vet att det just är att vissa får små pliter av den. Ja, så det kan vara det. Ja, och då kanske det är det fermenterade man reagerar på lite grann. Ja, men jag har inte reagerat på den. Vad är liksom allt det här för kul då? Ja, det är också en fuktighetsgivande serum. Ja. Så det har över C-vitamin. Just det. Men har du testat det? Nej. Alltså den korken här, den är helt förfärlig. Bara pröva att få ut någon produkt. Det, alltså du måste stå och kämpa. Men vadå, varför har de också... Och så måste du klämma på, på Ha, den. ja, man måste liksom mjölka ut. Alltså det går... Och där fick du en dropp. Så. 2 droppar jag fick. Men hur fan har de tänkt med den här förpackningen? Nej, Bra grej men inte liksom bra förpackning. Nej. Trevligt. Men du, de här är ju också så här, inte fermenterade men vad det är. Det är ju jäst och grejer i de här ju. Ja. Det pratade vi ju mycket om. Men det reagerar du ju inte på. Nej. Nej. Alltså, Men du kör fortfarande, för du körde ju de här då också. Ja. Och det kör du fortfarande. Ja. Jag bytte lite med SkinCeuticals. Nu tycker jag, för nu har jag den själv. Ja. Nu tycker jag inte det luktar. Förra gången tyckte jag det luktade äckligt för att det är ju någon jäst i det typ. Nu har det blivit lite mer vant. Ja, men jag tycker ju också att de här var svinbra. Ja. Och så ögonkräm för stund. Inte sett. Alltså, den kostar sån över 2000 Ja. kronor. Väldigt, väldigt dyr. Men Men du gillar den. ja, jag har haft den en gång. Vi älskar ju nu din Shiseido. Ja, alltså den är helt fantastisk. Den har ju en otrolig konsistens. Ja. Och sen har du någon till mist. Ja. Det är Men kör du den här setting över spray. smink bara? Ja, men inte på dagtid. Nej. Hvis det skal något speciellt så gör jag det. Eller på kvällen liksom, när sminken ska sitta. Ja. För den är ju lite sån heavy på huden. Exakt. Den här innehåller väl också lite alkohol. Ja, och så den blir fina, lite mer ja. tung. Yes. Så Jaha, vad har du mer där nere? plastar. Men gud, Jag måste alltid ha så med. duktig. Compid-plåster. Yes. Vet du. Jag älskar. Ja, och så har du Sheet alltid någon mask. sheet mask. Ja. De där. Fast det är ju, jag Det är har hela. fortfarande inte testat den här. Nej. Jag blev ju besatt av dem som du visade under ögonen. Ja. Älskar dem. Ja. Men som du sa någon gång så de är ju så stora Ja. så det räcker typ till hela ansiktet. Ja. För sen kan man ju bara ta serumet. 100%. Men skulle du säga är det här samma fast den är jättestor? Ja, lite. Men nu har jag haft den uppe för att det gick tom för de mindre. Jag Just det. företräcker de mindre. Än hela den här liksom. Ja. Den här sätter man alltså även här. Alltså man drar upp den Ja. över öronen. Det gillar man. Yes. Har du någonting och den, mer? Den var här du har så vi tipsat också. mig om. Alltså besattheten av den här. Ja, för att du hade body lotionen. Ja. Ja. Och jag blev besatt av det här serumet. Alltså jag älskar body lotion, men på sommaren så är den Ja. helt fantastisk. Har du testat de nya som är retinol för kroppen? Jag har köpt den, jag har inte brukt den. Nej. Nej. Och nu kanske inte är rätt tid liksom, Nej. när det är sommar. Jag är ju verkligen, alltså hud och hår, Ja. det har jag så här mycket. Ja. Smink, det har jag typ den här. Ja. Nej, inte riktigt, men ganska lite. Det här måste vara för att du håller på och filma så mycket. Ja, jag Annars tror hade det. du väl aldrig haft så Nej. mycket? Nej. Jag prövar Men när du åker någon till gång. hytten då? Då är det väldigt lite. Tar du då den där bara? En sån, ja. Ja, en sån. Okej, kan vi gå igenom några så sommarmåsten? Eller liksom, du har ju så mycket grejer, men... Eller om du har några nya favoriter sen sist, eller något som du alltid så här plockar med. Hur ser en klassisk sommarrutin ut? Om du inte tänker liksom när du kanske jobbar, alltså... Ja, men typ en klassisk dag mer bara. Alltså jag är fortsatt bara väldigt, Ja, du är väldigt det. glad i den. Ja. Det här är så sjukt för då en annan tjej som var på den här lunchen. Ja. Hon hade testat den här den dagen och Ja. det var bara alltså, som att det flagnade i hela ansiktet. Alltså det var helt torrt och bara... Nej. Jo. Hon bara, det går inte för mig att använda den. Oj. Det är så sjukt. Ja. Det måste vara att den reagerar med något annat hon har. Ja, det må För det. att på dig blir den inte så att säga. Nej, jag syns den funkar. Alltså, den är ju, jag syns ju den är lite sån oljete, Ja. så kanske hvis man har lite silikonbaserat base. Just det, så kanske Ja. den skär sig lite. Det kan vara. Men jag har också begynt att bruka den. Den är lite törrare. Har du testat den? Nu ska vi se, jag tror att jag har den här. För det här är ju foundation. Nej. Nähä. Det är samma som den på något Är det? Ja. Ja, det är den. De finns ju också i olika färger. Ju. Ja. Det är bara att jag har en väldigt ljus av den här. Ja. Just det. Glow Ja, vad long heter way. färgen? Nummer 3. Hur tycker du skillnaden är mellan de här?
Jeg synes den är lite törrare. Ja. Så på sommaren så tänker jag kanske den funkar lite Just bättre. det, för att den blir lite oljig. Ja, Och sen då, vad är din liksom favorit foundation sommartid? det är ju fortsatt liksom... Jag bara trodde du skulle så 10 olika. Ja, men, Men det är fortsatt den där. Ja, för det, Du tycker inte den är för täckande på sommaren? det tar bara mye mindre. Ja. Ja. Och siden den har solfaktor 50 så syns jag på en måte... Tar du alltid en SPF innan också? Ja, Ja, du gör det? ja för du får inte nog. Nej, exakt. Du får inte nog när du tar lite. Nej. Då är det ingen skydd alls. Men du är ändå duktig och alltid tar det. Ja, och jag syns ju den håller sig så godt på huden. Ja, det gör den. Och så la jag ut något om att jag syns den är skicklig longwear. Det var så många som var uenige. Jaha, att de inte tyckte det? Ja, da tror jeg kanskje de med oljete hud. For at denne, jeg føler den er veldig kanskje oljete. Ja. For den er vanskelig å fjerne. Du må ha en god sminkefjerner. Exakt, för att den ska försvinna. Ja, så kanskje de med oljete hud at det er et eller annet som skjer der. Men jeg syns den holder seg veldig bra. Så hvis jeg svetter i varmen, Ja, så exakt. sitter den liksom. Ok, vi tar det bare dagtid. Ja. Ja. Eller vad var det här? Jag bara, såklart så. Blev intresserad. Den här tycker jag också är jättebra. Den är Svindyr. så god. Alltså den är så dyr. Ja, den... Vad kostar den? 1 och 2? Ja, det er så mye. För en foundation. Den så kostar är- i alla fall över 1000. Ja, og så er forpakningen litt sånn... Ja, jättekonstigt egentligen varför man ska ner i den här. Man mister jo alltid den. Exakt. Ja. Men Helt fantastisk. fantastisk foundation. Ta typisk en bronser. Altså, jeg bruker jo den her fortsatt Ja. som bronser. Som bronzer i 50C. Jo, 50C, ja, det är det de har, inte W. Over. Ja. Eller om jeg bare går for den. Just det. Luminous Silk for denne. Bara bronsar till lite. Concealer. Ja, For den den här- sitter så godt. exakt. Den är ju också vattenfast typ. Ja. Ja, men den här sitter ju så jäkla bra. Ja. Men vad är det här? Det er nytt. Det är från det här Wow Brow. Yes. Har du testat det serumet för fransarna? Ja, det har jeg med. Det var där i? Det Okej. glemte jeg å vise. Från dem? Ja, for det er jo uten sånn som vi snakket om sist. Jag är så ledsen sen sist fortfarande för att det där guldiga fick ju mina fransar att bli det längsta någonsin. Men sen blev jag ju livrädd för att jag ändå kände att jag gjorde något konstigt. Ja. Så jag kör också här. Ja, du gjør det? Tycker det är bra. Ja, jeg òg. Tycker det ändå ger någonting liksom. Men okej, det här är sån, håller du på att testa eller gillar du det? Nei, jeg liker det veldig godt. Jeg har valgt å ha den sånn, fordi at da vet jeg hvor den alltid er. Ja, smart. Så det er da, Det här har inte jag testat. Altså, den minner veldig om Anastasia sin sånn brow freeze. Och så bara Ja. trycker upp liksom. För du gör ju fortfarande brow lift Lamination, och ja. ja. Aha, något annat då? Pudrar du alltid över? Ja, altså ikke overalt, men type der hvor Ja. solbrillene skal være. Just det. Og så har jeg begynt å få en liksom her med solbriller. Så liksom der, kanskje litt sånn på skinnene. Ja. Nice. Den er, altså, har du testet det her? Nej, jag har ju Testet inte seg? det. Altså det er som vannfast. Va? Ja, jeg så det var en makeupartist som tok den i ansiktet, så duppet hun ansiktet sitt i en skål med vann. Og du så det bare prellet av. Va? Vad det- sjukt. Den där måste ju vara jättebra då om man vill vara lite sminkad på stranden. Ja, Ja. så den anbefales til brudesminke. alt sånt. Så den er Jättebra ju när det superbra. blir liksom varmt eller fuktigt. Ja, men jeg liker så godt det her, for det kan man ha i vesken. Just det. Og Och så har du en den där. Litt mer smidig sånn sett. Den, har du prøvd det? Nej. Den er så Va? fin. Vad säger du? Är det här en ny bronzer? Men bare prøv å... Altså, den er så balmy og så Oj, vad... veldig sånn diskré. Ja, Den kommer i flera farger. verkligen. Och den är så krämig. Har dere det merket i Sverige? Ja. Ja. Nej. Jo, vi har börjat få in det på Sephora, men vi har inte mycket. I färgen medium dark. Ja. Oj, vad fin. Hur applicerar du den då? Tar du den på någon liten borste här? Jeg har liksom hatt den i noen uker nå. Ja. Jeg synes kanskje Beauty Blender Aha. funker bra. Och dutta in liksom. Ja, eller en sånn her som er liksom litt sånn highlighter, litt sånn... Just det, lite lättare. Massa concealers. Den her er også så fin. Den, Just kanskje hvis det. du ville hatt et hybridprodukt da. Då kan man ha den här. Ja, det Försöker bare s- går for... Ja, just det, nummer 11. Ja, hvis du bare går for liksom CC cream, så bruker den som en bronzer och blush och Ja, highlighter. just det. Bara ta Ja, den för att liksom. den blir lite allt ju. Ja. Oj, den var jättefin. Ja, den den är här har jag inte superfin. testat. Har du ikke? Nej. Altså fargen, den er bare så Färgen fin. var så himla fin på den. För att den blir ju lite det där blandning mellan blush och bronzer typ. Okej, den här får man ju köpa då.
Nu blir det sådär dyrt igen. Har du någon blush? Ja, Petal. Ja, din favorit. Min favorit. Men på sommaren så kan det gå lite över på Dodo. Den är den är kall. Ja, lite kanske. Ja, lite kallare och lite starkare. Snygg. Just det är fortfarande favoriter. Och så är det lite, gamla favoriter ser jag här. Men du, skugga på sommaren. Kör du fortfarande mycket? Jag tar igen lite bronser. Ja. Och så är detta liksom min vardagsfavorit. Jag köpte ju, vad heter den då? Det är ju någon... Cashmere. Ja, den där. Det är den du fortfarande kör. Ja. Älskar. Den är liksom neutral. Ja, den är helt perfekt. Funkar. Och så är det ju den i tillägg. Ja, exakt. Men vad har du då här? Borstar? Borstar och så massa läppar. Herregud. Men ja, du har ju också det här som ditt jobb. Det får man ändå ha överseende med. Men typ så här ser ju det jag packar med mig ut. Alltså då tar jag det där typ. Så dejligt. Men om du är en dag på stranden då kanske du bara är SPF. Liksom. Men, och kanske den. Ja, du kör lite så ändå över. Du gillar att ha lite extra. Men är det då så, om du går typ att du ska lägga dig vid en solstol, tar du ändå då lite sån, du drar upp brynen lite? Ja. Och så har jag med den i väskan, har med lippliner. Det fixar ändå lite. Det är lite sån. Jag vet i Skandinavien är det kanske inte så vanligt. Nej. Men jag följer i utlandet, typ i Ibiza eller jag vet inte, Italien kanske inte. Eller jo, jag føler folk är lite mer pyntet därför hvis man är på en beachklubb. Ja, då kan ju folk verkligen ha liksom, men det är ju inte bara en baddräkt utan då kan man ha liksom smycken och hatt och liksom massa så. Ja. Man gillar ju det. Ja. Och det är ju, om man ändå inte solar, då kan man ju vara lite. Ja. Det är ju mer om man ligger i solen kanske man inte ska ha liksom massa smycken och grejer på sig liksom. Absolut. Och när man badar. Ja. Kul! Då tycker jag att vi går vidare. Yes. Vad har vi här då? Fortfarande dina perfekta små... Ja, det är inte shoes uppe här men det är Dyson. Den är alltid med. Den är alltid med, lilla Dyson-fönen. Den tar sådana väldigt ofräsch ut. Det är bra att du har något ofräscht också kände jag direkt. Toppen! Eller kör du de här oftast? Jag blandar, så jag brukar ofta den liksom bara i front och så kanske jag liksom drar den igenom för jag brukar. Men så brukar jag den stora ännu. Den inte den tunna. Nej, utan det här var ju också den största tror jag. Ja. Eller hur? Men använder du den bara för att få in lite sådär? Ja. Ja, så får man lite lätt liksom. Lite sån. Okej, vad har vi mer här? Den här är lite, alltså det är ju på en måte liksom beauty-relaterat. Det är en öjemaske. Sån öjepute. Öjepute? Ja, så luktar Den lavendel. luktar ju. Det innehåller lavendel och så några andra sån Med här i. korn. Det är mamma som har lagat den. Va? Ja. Har hon gjort den till dig? Ja, och den är i råsilke. För silke är ju bra liksom för huden för det ger Men va? fuktighet. Hur kan hon göra sånt här? Hon syr så du liksom kan ta av träcket och så kan du Så ligger det där i? Ja, så kan du vaska den på utsidan för att du... Hur använder du det här? Den är bra för insovning. Så du liksom lägger den ner. Också när man får typ lite tyngd på. Ja, så det är någon som känner att alltså, det luktar lavendel så får du slappa av. Men tyngden, den liksom slappar av öjemuskulaturen som igen slappar av hodet. Så hvis man ligger och tänker väldigt mycket och allt sånt, så roar den väldigt ner. Ja. Använder du den ofta? Ja. Men man känner ju, för det ger ju lite tyngd. Ja. Och är väldigt skön. Och att det också blir helt mörkt då. Så det... Vad är det här? Jo, det är en tandborste. Tandborste, ja. En eltandborste. Har ett plast så tar jag med den. Hvis inte så tar jag med en sån vanlig. Ta med en vanlig bara. Ja. Jag vill se, är det som en vanlig tandborste eller är de här runda? Nej, det är de runda. Nice. Och sen så har du hela din hårrutin här i. Packar du liksom det i en necessär? Ja. Eller? Ja, du gör det. Men nu tänkte jag ju direkt, oj vad du är smart. När jag ser det här. För att om det är något som läcker så är det alltid hår. Ja, alltid. Alltid. Och då ligger det där i min necessär och bara, åh nej, någonting har läckt. Ja. Och så äckel överallt. Jag bara begynt att packa det. Ja. Sånn. Just det, den nya serien från Kerastase. Ja, Tar du med dig då hela? Alltså du tar även med dig pre? det är inte pre. Det är, Nej, det här är live-in. Live-in, ja. Men ja, jag bara skulle önske pre ikke var så... Ja, Jag skulle önska det var i travel size. För det är ju nettopp på resa man har lust på den serien. exakt. På tal om hårvård och vad man packar med sig i resväskan så ska jag nu göra en checklista till er med vilka produkter ni behöver med er i sommar. Och just nu om ni köper 2 produkter så får ni 20% och allt hittar ni på länken här under.
Först ut har vi djuprengörande shampoo. Metal DX tar bort metallerna och Premier hjälper till med att ta bort kalcium, hålla hårfärgen klar och fin och även stärka upp håret. Sen behöver vi en inpackning, Metal DX, den här färgbevarande eller till exempel en återfuktande. Genesis serumet är perfekt efter sol och bad. För det här återfuktar hårbotten, stärker upp, hjälper också till vid håravfall. Men just att den är så återfuktande och lugnande för hårbotten. Sen den här från Redken, den stärker upp längderna, återfuktar, ger värmeskydd till håret. När sen håret är torrt så brukar jag ta i en olja, Metal DX eller den här elixiroljan. Och det här är för att återge värmeskydd, glans och skydd. Och sen så behöver vi ju verkligen UV-skydd till håret. Funkar perfekt att ta i så här eller att stoppa i väskan och ta med den till stranden. Alla produkterna hittar ni under och vid köp av 2 så är det 20%. För att fjärna kalcium. Ja, ta bort all kalcium och det är ju väldigt bra när man är iväg och reser. Har du testat Metal DX från L'Oreal? Nej, för det är också toppen när man reser. Lite likvärdig, men den jobbar ännu mer på metaller. Vilket det kan vara ganska mycket också av. Mycket så här gamla hus och sånt. Men den här är ju riktigt trevlig. Men då har du med dig, och så olja. Yes, oljan för den serien då. Okej, vad har du mer? Och så med solbeskyttelse. Ja. Jag tänkte det skulle vara flink att bruka i år. Den där ska man verkligen. Den har jag också haft i en travel size, men har inte funnit den igen. Ja, jag tror jag också hade en travel size av den. Det borde man ju ha, för den här är lite stor att dra på. Men de här skyddar ju UV-skydd och ger massa vitaminer till håret. Det är en leave-in, eller du kan ju tvätta av den också, men du tar i den liksom, man kan ju ta i den och ha den i. Man kan ju ta väldigt mycket om man ska till stranden och ändå tvätta det sen. Men du kan ju också bara ta lite i håret. Typ en dag som denna. Var det med? Travel size. Travel size. Hårspray och törrschampo. Ja, törrschampo man alltid ha med. Ja. Det går ju inte annars. Nej. Och denna som ser så god. Just det, volume powder spray. Du gillar den här. Jag har typ inte använt den. Vänta, gör man så? Jag tror det. Det var den. Ja. Så bara puder så får upp lite volym. Och den är liksom textur. Ja. Och så føler jag någon gånger kan absorbera hos olja. Ja, exakt. För att den är lite pulveraktig. Och sen en liten reserakknivel. Alltså den är så... Fan vad, alltså jag hade en sån där för så många år sedan. Ja. Vart är min? Jag har väl slängt den. Jag har tagit vara på Men den min... är ju så smart för att den ligger också instängd där i. Ja, och så bara byter du... Ja, de där ju. Ja, alltså den är så liten. Ja, den är så smart. Ja. Kläder och så hatt. Sluta. Jag köpte en ny nu. Nu? Ja. Alltså nu, här när du var här. Oj, vad fin! Får se, ta på den. Men det här undrar jag, hur reser du med hattar? För det här är, det tar upp hela jävla resväskan. Alltså ska man bli en sån som har en liten hatt? Ja, Det skulle du kunna vara. Vad flott. Vad snygg. Och så täcker den... Nej, den där var så fin. Det är sant. Ja. Okej, kul! Ska vi gå över till ditt handbagage eller? Ja. Hand luggage. Yes. Det här är mitt viktigaste bagage. Handbagage. Hur är det för dig? Ja, för det här har liksom de dyra väskorna mina. Ja, man måste ju ha ett ställe där man kan ha liksom lite smycken eller liksom sånt som absolut inte får försvinna. Ja. Men då undrar jag, är du då en sån person som tänker, nu ska jag resa så nu tar jag också lite kläder här om mitt bagage kommer bort? Eller tar du bara... Jag tänker på det varje gång och så klarar jag inte att ta en avgörelse på vad jag ska. Så bara, nej. Ibland har jag varit duktig och ändå lagt så här en bikini, några underkläder, alltså något så jag har lite. Det är så smart. Men Alla det viktigaste. Det var väl en gång jag gjorde det. Så att det är inget att skryta med. Vad har vi här i då? Ja, här ligger väskorna. Ja, de ligger nerpackade där i. Solbrilla, något smycke. Ja. Bok. Boken. Vad läser du för bok? Den är så fin. Men du läser mycket eller? Nej, det är lite av och på, men jag prövar att bli flinkare och sluta scrolla. Om jag läser ju typ aldrig böcker så här, då lyssnar jag. För att jag har så svårt. Alltså, det är så svårt att jag har så svårt. För då läser jag samma mening bara. Ja. Så, Gud, är det här hår, tänkte jag säga. Nej, det är Ludd, eller? Nej, det är Katja. Katja är med. Katja är med. Hon är också här. Hon lägger sig alltid i resväskan mina före ska dra. Så att hon vill följa med dig på resan. Ja, såklart. Vad har vi här? Alltså, alla mina BH:ar. Jag må ha med så många olika. Har du? Ja. Stroppelös. Stroppelös. Gulligt.
i to Ja, du forskjellige har farger. olika sådana. Har du ett favoritställe att köpa underkläder på? För jag tycker det är svårt. Väldigt alltså med vanskelig. BH och grejer. Altså, jeg er veldig glad i Freia og Primadonna. Så det er typ sånn online-butikk i Norge som har noen merker. Og så, ja. För jag går då alltid till, det ligger ju bara här borta, Birger Jarls under. Då har de också så här har massa. lite andra märken. Ja. Och lite bättre liksom. Det är sällan jag kan köpa på H&M typ. Nei, Nej. aldri. Begrenset med cupstørrelser, Ja. størrelser rundt. Det funker bare Nej. Och vad är det här då? ikke. Boobtape. Boobtape. Har du testet det? Jag har gjort det, men inte med riktig boobtape, utan en kompis till mig som är stylist. Ja. Hon sa ju, hon bara, det här gör vi på alla i tv och allting ju. Så då köper man alltså från apoteket sån tejp. Å ja. Ja, och det är det de tejpar med. Men det är ju ett, liksom, det är ju ett konstverk hur man tejpar. Ja. Det står ju även här bak hur man Sett kan göra Kim olika. Kardashian, liksom. Exakt, såg du inte bilden när hon hade tejpat upp Det var över ju hela? gaffatejp. Ja, och så satt hon liksom med den här tejpen. Men just det, så det här är då anpassad. Så här ser den typ Så också skal ut. huden være liksom ren, og så skal man... Ja. Ja, det er en hel Det är greie. en hel vetenskap. Og så sånn her har jeg med. Tilfelle man har en sånn razorback. Sant? Just Så det, fester du BH-stroppene sammen bak. Så åker de ihop där bak. Ja. Smart. Så det er liksom noe jeg alltid har masse plass til. En liten hold-in Ja, fra Spanx. är det Spanx? Ja. Gillar du en sån som är hela vägen upp? Ja. Den har jag aldrig testat. Som stopper liksom under. Den är där under. Så det er fint hvis man har en... Du er sånn type sånn silkeaktig stoff, sant? Da för då ser man alt Exakt, under. och då faller det ju mycket finare Ja. om man har något material under. Älskar steamer. Ja, det reiser jeg aldri uten. Exakt samma. Det og Dyson, det er liksom Ja. must. För den här vet man aldrig om de har på hotell eller inte. Og jeg kan Så ikke liten. stryke lenger. Nej, same. Alltså jag vet inte hur folk gör som stryker. Nei. Det var egentlig det. Ja, fasen var kul. Okej, nu är det ju avslut av videon här och i badrumsskåpet så gör vi alltid favoriter. Och nu är det lite mer resefokus. Så jag vill veta vilka 3 produkter du inte kan vara utan på resa. Altså, denne må med meg Ja, den, uansett. Alltid. det spelar ingen roll. Det är 1 dygn och den är alltid med. Ja, den er alltid med. Og den er ikke alltid fått tak i andre steder. Ja, så den er alltid med. Alltid med steamer. För att man aldrig vet. Och allt är alltid knö. Alltså det är alltid... Ja, ja, ja. Hur säger man på norska? Krøllete. Kröllete. Krøllete. Älskar. Jag vill bli norsk. Det är det gulligaste jag vet. Altså, hadde jeg ikke tatt så mye bilder alltid, så er det ikke sikkert, men jo. Men typ ändå, för att allt Ja. är ju liksom som en boll när man Ja. plockar. Alltså det är ju alltid skrynkligt på något sätt. Og så Dyson. Altså, Ja. jeg klarer ikke å gjøre håret mitt uten Nej. Dyson. Nej, man hade ju inte klarat sig bara med hårfönen på hotellet kanske. Altså, når vi var i New York før jul, det är ett problem så där. funket ikke den. Nej, precis. Jeg bare, Nej, då går jag alltid och köper en locktång på typ ett apotek. Ja. Den kostar så 200 kronor för att använda ett tag. För att inget värmeverktyg funkar ju där. nei, Alltså inte ingenting. locktänger, ingenting. Det er helt Nej. sykt. Jag har ju då valt 3 grejer som jag blivit inspirerad av. Det var ju mer än 3 grejer. Men jag ska plocka fram mina såna här packningskuber. Ja. För att nu insåg jag ju att det är otroligt och det ser också mycket bättre ut i packningen när man har dem. Sen det här märket ska jag kolla in. Ja. Perky Pear. För att ja men dels den här men också de där. Ja, den store. Ja, otroligt. Och det jag ska köpa, alltså nu ska jag gå ut och köpa den direkt. Det är den här då. Vad heter den ens? Glow Fluid Share Ja. i färg nummer 11. För att den tänker jag multiprodukt i sommar. ja. Då kommer jag bara lite foundation och den. Jeg tror du kommer til å elske den. Okej. Tack snälla att vi fick kolla ner i din resväska. Nej. Nu ska du snart åka hem igen. Det skal jeg. Ja. Och jag hoppas ni har gillat det här avsnittet och det nya konceptet. Så ses vi snart igen. Hej då!